Och den här veckan så har vindvinsten landat i Vislanda. Och jag tänkte börja med att besöka Eva och Björn. Och de bor här borta. Haka på. Nej men hej! Sitter ni och fikar och har det mysigt? Är ni utflyktsmänniskor eller tycker ni bäst om att ligga på stranden? Nej, jag ligger på stranden. Vet ni vad? Jag har ju med mig någonting här i som är så fantastiskt som 30 000 kronor i reseförsäljning till dig, Eva. Mm. Och 30 000 till dig, Björn. Så tillsammans har ni vunnit 60 000 kronor att resa för. Finns det någonstans, finns det någon drömresa som ni har suktat lite efter? Seychellerna vill jag åka till. Seychellerna. Mm. Verkligen underbart. Ja. Stort grattis, Eva. Tack så jättemycket. Grattis. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Oj, oj.